Ja. Ja, då var vi här igen. Då var vi här. Nu kör vi. Hej, jag heter Helena Bergström och jag har skrivit Dancing Queens tillsammans med Denise Karaboda och sen har jag även regisserat den här filmen. Hej, jag heter Claes Malmberg. Jag spelar Tommy Ladiva. Hej, jag heter Molly och jag spelar Dylan. Hej, jag heter Rasmus Nyström och jag spelar Sasha. Helena, hur kom idén till att göra Dancing Queens? Jo, det var faktiskt länge sedan som jag tänkte just på den här världen med drag. Och sen har jag alltid varit intresserad av liksom könsöverskridande. Att liksom, jag tycker det är så svårt med de här, liksom, när det är vattentäta skott mellan du är man och du är kvinna och du har den etniciteten och du är på det här viset. Så jag ville liksom göra en film som en slags kärleksbomb till människan. Där vi kan liksom sudda ut de här ska jag säga, barriärerna som vi sätter upp och normen hur man ska vara. Så att då i alla fall liksom fnulade jag på det här också. Vad händer då om det skulle vara en tjej som kommer in i det här gänget och sen tror att hon måste liksom bete sig på ett visst sätt och vara en kille för att kunna då sen bli kvinna. Min jättenära vän Rickard Wolff, vi hade också pratat väldigt mycket om just den här historien. Tyvärr så gick han då bort, men jag och Denise Karaboda började prata om just den här historien och så gjorde vi helt enkelt om den. Så att det blev Claes Malmberg som spelade den rollen som var tänkt för Rickard Wolff. Ni förstår att jag behövde totalt liksom ändra allting. Så historien blev ju väldigt mycket min och Denise. Och sen förstås kom ni in i allt det här. Så ni har ju påverkat den här historien väldigt mycket. Med era personligheter, med era erfarenheter. Ni som karaktärer är så här bara, jag älskar er alla. Och när jag gick över tröskeln in i studion så kände jag så här, här vill jag vara. Tillsammans med er, hänga med det här gänget. Det fanns någon frihet i det där rummet. Det är så mycket tack vare er och den här världen. Jag hoppas att vi verkligen har gjort att man går, när man har sett filmen, att man får budskapet att vi är bara människor. Vi får vara vilka vi är. Det viktiga är bara att vi accepterar. Och att vi får plats. Jag skulle vilja veta hur ni tänkte när ni fick erbjudan om de här rollerna. Hur gick ni tillväga? Vad kände ni? När du frågade mig om jag ville spela Dylan så var det ju både det här som är fantastiskt att jobba med dig. Men jag måste säga att jag blev väldigt nervös. Att just ta mig an en roll och ett ämne som är så känsligt på många sätt också. Drag är ju... Det är ju så mycket mer än smink och kläder. Det är ju verkligen en kamp och en konstform. Och just det att man inte vill trampa någon på tårna heller. Den skräcken har jag haft. Men sen hade vi otroligt mycket... både att man fick researcha själv men också haft människor i sin närhet som är i den världen där man har kunnat fråga mycket. Men det som jag insåg till slut är att jag spelar ju faktiskt en person som inte kan något om drag. Och lär sig under tiden. Så på något sätt har ju jag och Dylan tagit samma resa genom den här tiden. På något sätt. Och det har varit fantastiskt. För att jag har liksom sett RuPaul och har den kärleken till drag. Men nu har jag också förstått innebörden på ett annat sätt. Och det gör ju att man får en enorm respekt för alla som verkligen utövar det. Så det har varit jätteintressant. Och jättekul. Sen dansen var ju... Vadå dansen? Nej, men dansen var ju en annan femma. Ja. Det var ju jättesvårt. Och där är det svårt att slappna av. Och dansa i klack. Ja, nej, det är också en nivå av... Det var obekvämt kan jag säga. Men väldigt kul att man faktiskt... Du kastade ut verkligen. Ja, men hur jobbigt det än må vara så är det häftigt att se att bestämmer man sig för något så kan man. Och det var coolt. Och tillsammans med alla också. Ja. Nej, jag blev också... först blev man ju väldigt glad att man fick ett jobb.
Det var ju nog rätt. Ja, men det är alltid lika roligt när de ringer och vill ha en. Alltså, det tycker jag. Och det här med att klä sig i kvinnokläder i sig själv, det är liksom ingen nyhet för mig. För det har jag gjort i 2 andra produktioner, fast ur andra perspektiv. Och jag tror när jag gick in i det att jag inte riktigt... Jag hade nog den uppfattningen som gemene man har, tror jag. Att det var liksom... Vi har en känd dragshowgrupp i Sverige som heter After Dark. Det var ungefär så långt som jag hade kommit i den här förståelsen eller vetskapen om vad drag är. Men sen i och med att vi då hade föreläsningar om vad det var, så fördjupades ju kunskapen om det, också intresset. Och det tycker jag är det fina med vårt yrke. Det är ju en av fördelarna att man får ikläda sig så många olika skepnader, så många olika, liksom, sätta sig i så mycket olika situationer. Och att man därigenom också lär sig att förstå människor. Och så känner man också att vad man då kan erbjuda med den här filmen, det är ju just den där vägen för de som inte har privilegiet att jobba med det vi gör. Kanske att vi kan väcka ett intresse hos den publik som ser filmen sen. Så att jag känner liksom att jag är väldigt stolt över att vara med i det här sammanhanget. Och det har varit väldigt roligt att göra den här filmen. Sen hade jag också dubier när det gäller dansen, kan jag väl säga. Ja, men det var... Men får jag säga att det här mycket kanske är taskigt? Ja. Det vet jag inte. Jo, men det gör inget. Men jag tränade ju själv väldigt länge innan vi körde grupp. Och när du kom in i rummet, det var första gången jag slappnade. Du slappnade av. Jag kände sådär. Då kände jag, alltså ni vet, jag mådde så psykiskt dåligt i stunden när jag var där själv och kände, men gud, jag kan ju ingenting, jag kommer inte gå. Och sen kom Claes in och då, det är lugnt. Jag är inte ensam. Och vi sätter på honom klackskor. Och så ser vi vad som händer. Ja, men så var det. Men hur kände du, Rasmus? Ja. Nej, men alltså jag tänker på det här, för jag är ju inte heller... Alltså, jag har ju absolut en ingång i drag, alltså sen innan så. Jag har liksom gjort drag, men jag är ganska ny i det. Men är ju väldigt förälskad och har väldigt mycket liksom respekt för drag som konstform. Och jag har väldigt mycket vänner som håller på med drag och liksom beundrar väldigt många artister som håller på med drag. Men jag tyckte att det kändes hisnande och väldigt roligt att få gå in i det här projektet och att få göra det tillgängligt så att det liksom når många människor. Ja, men att tänka på mig som liten, att liksom, när jag fick kontakt med drag första gången var ju liksom att se Christer Lindarw och Lasse Flinkman och liksom After Dark. Och vilken värld det var som kändes så långt borta. Jag bodde på landet och liksom. Så det kändes väldigt viktigt och väldigt stort liksom, i att få möta er, liksom, att vi får jobba tillsammans. Men sen har det varit en resa att bygga. Så här, vem är den här karaktären? Hur är dragen i just den här filmen? På vilken nivå ligger drugorna på Queens? Alltså så här, som ändå kämpar för att få ihop en show. Och det har ju också varit så här, där har vi jobbat liksom, vi har jobbat fram det. Och tagit hjälp. Jag har tagit hjälp av många liksom vänner som kan väldigt mycket om drag och som kan liksom maken. Alltså, drag är ju så stort liksom. Och, verkligen. Jo, nej, men för mig var det också så viktigt att ha den här ingången i de här 2 olika världarna. Och att göra en film där många kan identifiera sig. Att vi har olika karaktärer. Det är Dylan och hennes familj från den här ön. Det är ju ganska genomtänkt att hon bor på en ö. Att det finns isoleringen av ön. Och det här liksom slående, vackra naturen och allting. Och det här karga Bohuslänslandskapet. Och den sorg som hon bär på. Och hur hon kommer in i Queens. Där förlöses Dylan också. Ja, men och att det är den här... Alltså platsen där de faktiskt också får sörja. Ja. Alltså får det utrymmet och att det är okej. Det är på något sätt att hitta, som alla behöver, hitta en plats där man bara kan vara. Men också det är lätt, alltså, för alla människor oavsett vad vi har för bakgrund, vad vi har för liksom, historia. Alltså någonting som, det kan ju låta pessimistiskt, men någonting som förenar oss är ju ändå att vi alla bär på ett lidande i meningen att vi har gått igenom sorg, vi har känt oss utanför, vi har känt oss liksom exkluderade. Så varje människa man möter bär ju på samma historia. Så på det sättet är detta ju en allmän berättelse också samtidigt om människors sorg,
och deras liksom sätt att liksom hantera och behandla det. Och det berättar också, tycker jag, mycket för mig om kollektivet, att man behöver andra människor när man är i liksom sorgliga stunder. Man behöver varandra och att människor behövs vi behövs allihopa för att liksom stötta och hjälpa varandra, men samtidigt också inse att vi alla bär på liksom sorg och bedrövelse i våra liv. Och kan man ha det perspektivet så blir ju inte människor så hotfulla heller, utan då blir vi ju mer lika alla andra, så att säga. Så att jag kan tycka att det, för mig berättar historien mycket om det också. Att vi får se med film och teater och vad vi än gör rent konstnärligt som vi verkligen behöver i våra liv, så är det också så viktigt att man kan förmedla med skratt och gråt om känslor. Jag säger det ofta att liksom vi jobbar med EQ, inte IQ. Och kan man genom en feel-good-film som faktiskt det här är ändå få en förståelse och kanske få pepp i att jag vågar vara den jag är, så har vi gjort vårt jobb. Ja, men den är ju, alltså, det är ju möten, och det är liksom möten och fördomar också. Eller det är det jag tänker, att vad man kommer in med i ett rum och vilka förutsättningar och vilka privilegier. För det är ju också det där med att man vill att alla ska få vara människor. Men det är så himla... Alla har så olika förutsättningar för att kunna vara det. Utifrån hur världen ser ut med normer och förtryck och vad det förväntas vara. Har du någon scen eller någon stund under inspelningen som satte avtryck i dig eller som du kände att var viktig? Ett moment för mig som är otroligt viktigt, som för mig också berättar det jag vill berätta med hela filmen. Ja, då är det en scen när Dylan blir avslöjad. Då säger jag trodde inte att jag skulle kunna få plats om jag inte var kille här. Så säger ni, fan vad fördomsfullt. Vad tror du om oss? Och du säger så här, men herregud, varför måste hon ljuga? Vi är ju en familj. Och Claes karaktär då, Tommy, säger, ja men vi är ju alla kvinnor. Det är ju vi, vadå? Ja, det är så. Vi är alla kvinnor, vi är alla kvinnor, vi är alla män inom oss. Vi har allt det här inom oss. Ja, och vad har ni då? Har ni någon speciell scen som ni känner er? Men när man kommer in i ett nytt jobb, spelar ingen roll om man har jobbat i 1 år eller 40 år, så är man alltid lika osäker, lika liksom... Alltså man börjar alltid från noll i det här yrket. Och jag hade ju en bild, och den byggde ju på hur Tommy Ladiva skulle vara. Så där, som jag hade liksom hittat på hemma. Så där, att nu ska jag komma dit och jag ska vara väl förberedd. Och nu ska det sitta här. Och gärna en spik på första så vi sätter tonen här. Och då var det så roligt när vi gjorde första inspelningsdagen. Första scenen, helt team. Och vi skulle göra den här scenen där det skulle dansas runt mig och så här. Och jag skulle då få ett utbrott som det stod i manuset. Och jag får det där utbrottet och så bryts det väl ganska tidigt. Och så hör jag Helena säga till mig att det är bra, Claes, ta ner det 90%. och då kände jag liksom att det kände jag mig trygg i den situationen. Det var lite pinsamt var det, därför att jag kände, fan Claes, är det så 90% bara räkna? Jag var jävligt dålig på matte också, så jag fick räkna med 90, det blir 10, vad fan. Men samtidigt kändes det tryggt, för jag älskade för det första regissörer som är tydliga, och det kan man ju inte säga annat än att det här var väldigt tydlig instruktion. Så jag behöver inte gå och fundera på vad regissören eller Helena tänker. Och sen det andra som jag tyckte som var bra, det var, fan, ja men vi gör detta på riktigt. Vi gör det på riktigt. Det måste, alltså, som allt skådespel måste hämtas ur dig själv. Du kan inte hålla på och liksom vara... För det blir bara trams av det då till slut. Så att säga. Så att jag kände plötsligt att då blev film, som det är för mig som har sysslat mer med teater än med film. Då blev film det där som jag tycker att det är. Det är som att vara på spa. Jag kan koncentrera mig på min uppgift i relation till andras uppgift. Jag behöver inte ansvar för det som går ut, utan bara det som är här och nu. Så att jag måste säga att det var en chock, men det var samtidigt en väldigt positiv chock. Men det är det jag minns mest. Alltså. Ta ner det 90%. Du då, Molly? Nej men gud, det är så svårt på något sätt, för det har varit så mycket. Alltså för mig är de stunder där jag känner att som har betytt mycket är när polletter har trillat ner. Typ första gången jag var tvungen att dansa själv var ju katastrof i mitt huvud. Alltså jag kände så här, jag kommer aldrig gå, skitstressad. Och sen så gjorde jag det, och så inser också att men dans är ju precis som allt annat, det handlar om känslor. Men man är ju hård mot sig själv också. Och så blev det ju, jag är inte bekväm i dans.
Jag är inte det. Och jag kan liksom, det är klart att man kan lära sig, alla kan ju lära sig saker. Men det, jag känner ärligt, skulle någon be mig nu att ställa mig och göra danssteg, så kan jag ingenting av det vi gjorde. För att det är som när jag pluggade till prov i skolan. Man pluggar och sen out. Alltså med dansen, alltså jag kämpar så mycket också med dansen. I'm not a dancing queen. Men jag gör allt för att spela som att jag kan. Och i stunden nu står på scen, att liksom verkligen så här, nu gäller det. Och att så här lyfta, alltså i dragen, det är ju återigen det här med att känna sig, eller min känsla av att vara i drag, den här oslagbara känslan. Jag älskar när vi gör liksom premiären på showen. Det är en av mina favoritögonblick. När introt går och vi går in och ställer oss på position och vi vet att det här numret kommer bygga, liksom att alla ska in, att vi liksom tillsammans ska göra en jävla show. Och när vi hade publik, alltså det var ju som att flyga på moln. Alltså att få göra det för publik och att få gå in och bara, nu har vi ett nummer, vi vet vad vi gör och vi vet vad vi ska ge er och vi är flawless. Och jag kände mig så snygg. Och hade en fantastisk kostym. Den scenen älskar jag. Okej. Tack för att ni ville lyssna på oss när vi pratade om Dancing Queens som ni kan streama på Netflix.